Välkommen till en stilla stund inför helgen. Jag heter Elin och jag arbetar som diakon i Ekbackskyrkan. Jag har funderat på det här att följa Jesus. Under några år, ett antal år, så har jag varit på olika konferenser. Och ofta så är det ett av gudstjänsterna, ett av mötena, som handlar om att följa Jesus. Att ställa sitt liv till förfogande för Jesus och Guds rike. När man får höra missionärer eller andra personer som har satt sitt liv till förfogande för Jesus. De har kommit till en avgörande punkt där de har känt att de ska följa honom. De har blivit kallade att kanske ge sig iväg till ett annat land, men också till en annan del av landet som man bor i. Det är lätt då att känna sig lite peppad, eller ganska så peppad, och tänka att kan de så kan jag. Man lever i det där ett par veckor efter konferensen, men sen kommer vardagen in. Man återgår till det man arbetar med eller där man studerar till eller på. Och sen kommer den här jämförelsen. Jag tänker att jämföra sig, det är en av våra folksjukdomar. Man jämför sig i allt möjligt. Man tänker att ja, men de har ju mera kunskap om Gud, de har mera kunskap om att leva som kristen. Och sen så kanske man känner lite missmod och tänker, jag fortsätter med det jag gör. Sen kommer den här konferensen igen. Man går på de här mötena som handlar om att bli kallad att följa Jesus. Och man blir peppad igen. Men sen så började jag som sagt fundera på det här. Att sätta sitt liv till förfogande. Kan det vara att bli kvar i det sammanhanget, i den orten som man redan bor i? Eller måste man iväg till Afrika eller till en annan kontinent? Måste man ut i djungeln, i bussen? Eller kan man göra någonting i det lokala samhället som man bor i? Jag tror och nästan vet att Gud, om du säger till Gud att här är jag, sänd mig. Jag vill göra något för dig. Så har han en uppgift för just dig som passar för dig. Och han har en uppgift som passar för mig. Vi kan inte ha likadana eller samma uppgifter, flera av oss. Utan Gud vet vad vi passar för och var vi passar. Vi får vara där och göra gott där vi är. Och lita på att Gud, han har koll. Gud gör inga misstag. Han sänder oss dit han vet att vi kommer till våra rätta. Nu ska jag och min syster sjunga två stycken sånger som handlar om att sätta sitt liv till förfogande. Att följa Jesus. Se, jag vill bära ditt budskap, Herre, av hjärtat sjunga ditt lov och pris. Med glädje vill jag ditt ord förkunna, som gör den svage vis. Gud, låt ditt ord i mitt liv få råda, att andra där din kärlek kan se. Jag låt ditt ord i mitt liv få råda, då kan din vilja ske. Jesus, här är jag, sänd mig. Jesus, här är jag, sänd mig. Jag vill leva mitt liv i tjänst för dig. Jesus, här är jag, sänd mig.